process, men som sagt, ruggigt nöjd. Hi guys, and welcome to a little teaser today. I'm here talking to Conny Andersson, and we will be talking about his brand new Snus. How exciting is that? So, we're doing this in Swedish, by the way. Conny, yeah. Du har ett nytt snus på gång. Ja, jag har ett nytt snus på gång. Jag, liksom du, gillar ju bira. Yeah. Vi gillar öl. Och vi gillar craft öl. Yeah. Och jag har ju varit och tassat på de här domänerna tidigare. Men nu har jag gått fullt ut. Och liksom tidigare, bara ålamerna. Och den tobaken som när vi träffade sist, yeah, så pratade vi om en tobak. Och den specialtobaken den här gången heter Perik. Mm. Och Perik är en tobak från Louisiana i USA. Och det är två tobaksbönder som odlar den. Vad man gör det är att man torkar tobaken, blöter upp den och lägger den i bourbontunnor. Mm. Och pressar den, den får fermentera där. Och den här tobaken är inte lik någon annan tobak. Två bönder, så är det verkligen speciellt. Det är två bönder. Det här är superexklusivt, ja, är den här tobaken. Och den är helt magisk i dofterna. Det luktar nästan inte tobak. Skulle du köra det här under näsan? På den är ju komplex. Ja. Ja. Förr så torkar man mycket den. Mycket bra. Och blötte upp det och stoppade i tunnor. Och så grävde man ner det. Och så lät man det ligga där i ett och ett halvt år. Och så grävde man upp det. Idag pressar man tobaken. Men det här är en super tobak. Den är så komplex, jag vet inte ens vad den luktar. Nej, men alltså det är... Det är lite chokladigt kanske. Ja, det är chokladigt. Ja. Det finns lite övermoget päron. Det är fruktighet. Ja, ja, det finns så mycket i den där. Jag är så glad över att... Och den låg... bättre i kemin än vad jag hade hoppats på. Så vi kommer kunna ha 20% av den här tobaken. Härligt, ja. Det är mycket alltså. Ja. Ja. Sen har vi jobbat med tre olika humleoljor. Mm. Och den kommer bli citruskaraktär, självklart. Mm. Den kommer ha en bitterhet. Den kommer även ha lite mera grape-toner i sig. Som jag själv uppskattar i IPA. Det är typiskt West Coast IPA. Ja, ja. Mm. Och det är åt det hållet jag gillar många gånger. Det är jag också. Så det är att försöka. Det här har varit en ganska lång process i labbet. För humleoljorna är inte som att jobba med vanliga flavors. Nej. Så jag har, många har landat till att vara tvåliga. Mm. Och där vill jag inte vara. Så det har varit en process. Men som sagt, ruggigt nöjd. Kan du säga någonting om humleoljorna? Vilket specifika eller är det hemligt recept? Vi har ju en favorithumle, både du och jag. Ja. Du kan ju nämna vilken det är. Centennial. Ja. Yeah. Och den har mindre av de här tvåligheten. Den är ren. Den är renare. Och det är även en vildhumle som jag får tag på. Som är riktigt, riktigt ball. The secret. Ja. Nej, den är fortfarande tobaksnära. Yeah. Men har mera smaker än vad det här har i sig. Yeah. Inte riktigt lika... självklart då när det blir mera flavor i det, så blir det flavorn du upptäcker först, men sen kommer tunga, sköna tobaksmakerna efterhand. Liksom. Så jag lyckas få till 20% av den här piptobaken. Ja. Så du får en komplexitet på tobaksmaken. Ja. Och så får du en ren, fräsch IPA-karaktär, ja, med grapefrukt. Mm. Då. Och kanske undviker lite av den här, såpan som, ja, potentiellt kan komma, ja, som kan komma av Cascade ibland, yep, har jag förstått. Ja. Så det är lite mer Centennial och the secret ingredient. Ja. Ja. Jag vet ju att andra håller på labbat på det här också. Mm. Därav så vill jag inte gå helt in på vilka det är. Nej. Sen kan vi prata tobakerna och det, men det kan vi göra längre fram. Mm. Vilka tobaker, men det här är specialan i den här som kommer. Ja, och är det för tidigt att säga vad denna snus heter? Nej, det är det väl inte.
Vi kanske till och med kan flika in en bild på dem när vi lägger ja, ut. Ja, det ska vi lösa. Hope and Glory. Hope and Glory. Mm. Exclusive. Ja. Härligt. Och den ser jag fram emot en hel del, kan jag säga. Jag älskar bra tobaksnära snus, men jag älskar också IPA öl. Ja. Så är vi två. Den låter smaskig, så att hoppas vi är på samma page där. Det lär vi vara. Det tror jag också. Faktiskt. Så det är väl egentligen det jag kan säga om den än så länge. Så det här, ja. Kalas, jag hoppas att jag får tag på ett par doser att recensera. Släpper du den i olika versioner? Det kommer komma, som jag sagt nu, så kommer det komma i lös och i original och white. Det kommer den lös, ja. Ja. Härligt. Den kommer vara skuren där också. Det kommer den vara. Det kommer jag envisas med. Så det är en single cut och lämna? Ja. För det är, man får fram smakerna på ett helt annat sätt jämfört med malen tobak. Ja. Så det kommer jag envisas med. Ja. Härligt. Det var kul att få en liten exklusiv här. Tack så mycket för att du kom för den. Tack själv. Okej. Där har ni den. Conny Anderssons nya snus som jag kommer förhoppningsvis recensera ganska snart. Jag recenserar den så fort jag kan och säger vad jag tycker om den. Så tack för att ni har tittat på den här lilla teaser cliffhangern här. Och vi ses i nästa special. Tack så mycket. Hej. Alltså jag tror där jag kommer få träffbilden. De som uppskattar Göteborgs IPA och General kommer kunna uppskatta den här.